Ja, men för att lyckas på börsen behöver du rätt ingredienser. Vi står och lagar lite mat här. Axel, vad blir det? Idag blir det en bolognese, så tre behöver lite kött, tomater, lite kryddolök, vitlök. Men det viktigaste av allt är en bra bas. Jag har valt indexfond i USA som är riktigt väl diversifierad tomatupplevelse.